Alla nu eller? Ingen aning. Team fight each other in bull mode over 4 points. Mm. Yes. Vi tre borde väl då? Nej, hur vet man vilka som är med vilka då? Jag ser det på namnet. Jo, men... Är de röda så skjut ner dem. Ja. Så är jag menar, men okej. Instruktor, ja. Okej. Ja, då kallar jag ju samma lag. Nu ser man vilka som är med i samma lag då? Jag och Kalle bär inte varandra. Vi är blåa, då är du det andra så är du röd. De som du ser som... jag vet inte hur det blir. Jag ser inga andra här. Håll ner tab så ser ni. Ja, okej, jag ser den här. En träff på honom. Hey. Ja, träffade nog någon också. Hur är det man gör för att titta sig omkring? Jag vet inte. Ingen aning. Jag vet inte. Det fanns någon knapp man tryckte när man testade. När man gjorde övningsgrejerna i alla fall. Oj, någon klockan av honom. Var du Kalle som krockade eller? Nej, det var inte jag som krockade, men jag... Gör jag fel när jag kommer för nära ner där så försöker jag gå upp med musen bara och då får man ju bilden underifrån. Jaha. Bättre att trycka på D när man, eller S när man kommer ner där så det... Mm. Jag glömmer av att göra det. Yes. Han startade rätt snabbt. Det var jag som flög rätt in i honom. Alltså okej. Okay. Gick lite för fort. Värmen flög åt fel håll. Skit på. Han med planet stod åt fel håll. Alltså. Jag bara flög i framväxten för det är det jag pekade från början. Men när jag väl tittar på kartan nu så ser man ju att oj, jag skulle kanske möta de andra där borta. Jag antar jag ska flyga mot en blå i alla fall. Om man tittar på kart. Amen. Sköter ni er vår egen? Nej, vi kroppar. Nej, jag har Körbog, eller vad han heter. Ja, det är han. Niklas. Det är han jag jagar nu. Ja, jag har inte sett en käft där, så jag vet inte var fan ni är någonstans. Flying here, minding my own business. Vad fan, jag fick ner honom, säger han. Du sköt ner honom, ja. Fattar jag inte. Ja, nu hittar jag igen. Det är mina egna i alla fall. Det är alltid någonting. Han är bara 11 kilometer bort. Vänd. Yep. Vad fan, är inga kvar, eller? Nej, känns inte så. Jo, ni är fyra, ni är till och med fyra man på er, vi är tre man hos oss nu. Ja, men inga flygplan uppe. Håll med, de ligger väl och slöar någonstans. Vad skulle man göra? Skjuta ner varandra. Ja, du får gärna möta någon annan då. Nej, jag fattar inte vad alla har blivit av. Nej, jag flögit här, jag mår... Flögit lite. Ta-ta-da!
norr borde det vara det uppe där. Ja, det är en jävla slösning. Ja, inte jag heller, för ärlig. Det här verkar ju lite nyfiken. Där står på vänster sidan här på min skärm, står det instructor. Ja, jag är min med. Jaha. Jag har bara massa träd under mig här. Han är på väg hit med min andra i alla fall, så han är 7 kilometer bakom mig. Jag hjälper inte när vi inte ser dig. Nej, jag ser inte er, så jag vet inte fan vad det är någonstans. Det finns ju ingen hänvisning på kartan heller ju. Nej, jag vet. Är ni över någon punkt nu om ni tittar på kartan? Vi är över punkt A. Okej, jag är över punkt C liksom. Jag skulle flyga mot en annan punkt. C, ja, jag är på väg. Jag vill trycka på M på map. Oh ja, men det får man ju flyga ut av helvete. Nej, min kommer inte fram om jag trycker ner. Jag måste hålla ner min M. Ja, det måste vi. Ja, det måste man. Ja, jag fattar för att det var tryckt samma tryck på M. Jag håller. Tryck. Ja, okej. Okay. Kommer du, Niklas? Packet loss 0,7 0,8 0,9. Ja, ingenting. 0,00. Ja, nu är det det. Men innan var det 0,1% typ. Nästan. Det är inte bra. Jag såg det bara nu liksom. Åh, kolla där. Det är där. Nu dök det upp ett flygplan här. Det killar du upp här. Var någonstans? Vad är han? Där är han. Det är fan i mig. Jag ser honom. Jag ser ett annat flygplan här, så det är fan i mig. Filfilissa, det är det. Ja, det är fan i mig. Filfilissa, han kommer panga på det här nu. Kan jag gästa gäst? Det var de ju. Jo. Ja, det är 7 kilometer från mig. Ja, det tog evigt. Det flyger inte fan. Ja, det är ett svin. Han är inte snabb heller än att vända heller. Nej då. Farligt. Oj. Nu kommer det en till. Jaså? Ja. Det fick inte jag. Under killen du. Krel någonting. Ja, men. Krel 0011. Yep. Ja. Han flyger en SU2. Där ser jag honom. Nej, vad är det nu? Ja, det är en feg i fan. Oj, vad ni kraschade. Du flög rakt in i mig. Ja, jag var över dig, flög ovanför dig och sköt neråt. Och du flög rakt in i mig. Jag sköt ner, sköt sönder dig, för du började brinna i luften, så flög du rakt in i mig. Du flög rakt in i mig. Ja. Ja, för jag var ovanför dig. Ja, jag sköt ju på dig för fan. Ja, visst, men sen så svängde du ju inte undan efter du hade träffat. Du flög rätt in i mig. Varför skulle jag flytta om jag sköt ju på dig? Då kanske du förstår varför du säger att de andra flög in i dig. Ja, men alltså, skjuter jag mot dig så borde du explodera, eller hur? Med en gång? Nej. Ja, så som jag sköt så hände det, för du kom ju mitt framför mig liksom. Ja. Fegis. Där är Niklas ju. 14 kilometer från. Jag har snart hittat dig. Thank you.
Du är bara 13 kilometer ifrån. Ja, men så var det svårt att träffa den när du kom rakt emot mig. Helvete vad han ser att skjuta ner då. Alltså, jag tycker det är sjukt som var. Han är orel eller vad? Ja. Jag flög emot det så jag såg det. Jag bara, plötsligt dök ditt namn upp och bara stötade han. Okej. Okay. Det är fegis flyg ifrån. Fegis flyg ifrån, men... Jag ser dig på bilden, men jag ser inte, där står inget namn på det, men jag ser ditt flygplan. Det är lite bättre att man kan se fienden på kartan, alltså den stora kartan om man har den. Ja. Det är lite svårt att veta vad fan man ska hem. Där kommer du. Mm. Jag är redan skadad, måste du veta. Vänd om då så kan jag är bakom dig. Ja. Komma. Jag är 4 kilometer bakom dig i och för sig. Jag kör lite närmare så vänder jag så får jag jaga han. Om du kommer en annan då fick jag också. Ja, det här ja, finns till vissa. Ja, precis. Ska jag slåss mot 3 utav er? Ja. Tack för den nu. Kom igen. Nu, Kalle. Borde en bakom mig, det som. Okej. Ja, det är fegis! Där är en bakom. Han skjuter som fan på mig. Han vindklippte mig, den jävla. Ja, det gör ju du också här. Nej, inte jag. Nej, men Mats. Ja. Ja, visst. Gera på någon i din egen storlek. Ja, jag är autovarmo. Jävla tur du hade det här. Vet du om det är så jävla tur? För han andra dåfinken är ju högt. Ja, jag kan inte ladda om. Nej. Nu har jag laddat om. Ja, jag hände ingenting på här heller. Jag kunde ladda om innan. Ja, men... Jo, jag kunde ladda om nu. Det hände ingenting här eller? Det är min motor hostar och du jagar mig fortfarande, jävla feg. Ja, jag vet. Nej. Jag kraschade, du dödade inte mig. Ja, jag fick killen på dig. You were shut down. Ja, killen. Jo, jag sköt dig så du kunde inte flyga längre. Ah, bullshit, jag landade för fan. Ja, visst. Ja, det gjorde jag. Jag var på väg. Såg du flygplanet brann, eller? Ja, jag såg det. Jag gick ner alltså. Precis, jag fattar inte varför den exploderade. För du hade inte skött sönder mig. Du gick ner alldeles för fort. Ja. Måste sänka hastigheten till 30 eller någonting. Ja, det kan hända, men då skulle du inte fått att du sköt ner mig. Det gjorde du fan inte. Ja, det var jag sköt på där och sen startade du. Ja, du sköt på. Sköt på mig, ja. Ja, men jag säger det är ju mer skjutning. Och träffa. Ja. Skjuter jag på dig så att du inte kan fortsätta flyga så har jag ju skjutit ner dig. Killen? Ja, men... Ja, nu blir jag nedskjutad snart här. Hjälp mig för fan! Någon? Jag är på väg. Taurus, eller? Ja. Ja, jag är nere nu. Jaha. Alldeles strax. Inte han ska hjälpa dig snart. Och ett par mil på. Det var det, nu är de två stycken över där, Kalle. I know. Nu
det vara ni också tror. Det är rätt bra, jag precis lyfter mitt flygplan ända här. Hos taket ibland. Jag undrar vad fan ni är någonstans med jämfört. Där kom två röda där. Alltså flyger han rätt in i mig. Jävla fegis alltså. Ja. Det var du och jag som kraschade, vet du. Var det du? Ja. Ja, ser du jävla fegis. Ja. Nej, men det, vad blev han av den som var framför mig då? Ingen aning. Taurus han flög. Ja, de två jävlarna som jagade mig och lyckades komma runt. Så jag fick tag i den ena, så träffade dem ett par gånger ju. Mm. Ja, sen jagade den jäveln, så såg jag att det kom en från höger. Jag trodde det var den andra då liksom. Men det var det inte, det var du då. Det var jag. Jaha. Who needs enemies with friends like you? Yes. Och där kommer ju Phil. Fittilissad. Fittilissad. Ja, så? Du skulle bara veta vad han kommer för flygplan med. Vadå? Vadå då? En bombflygplan. Jaha. Ja, han har den, 110. Ja, men. Jävlar vad. Nu är vi 3-4 man mot honom. Han sköt ner den, Asiko. Ja, och så är det bara sprakar han med. Ja, det här, han har turret där bak på den, va? Ja, han har turret kan, där bak. Jag tror han kan skifta mellan dem. Kan man inte bli två i samma flygplan? Nej. Jag tänkte en sitter där fram och en sitter där bak. För det borde det ju vara liksom. Ja, men du kan switcha emellan dem. Jaha. Nu har jag andra flygplan, det tycker jag inte om. Det skjuter också bakom mig. Jep, det är andra. Han är helt på öronen nu. Ja, han stötade där. Vem? Han är bombplanen. Ja, nu gör han det. Nu sköter jag på honom. Han försvann från min bil, nämligen. Okej. Okay. Yeah. Nej, det är piss alltså. Min egen slog sönder min ena vinge. Han drog förbi mig. Men det... Fan. Jag hade ju för fan 3,5 vinge kvar. Hjälp inte. Ja, du är för fan 3,5 vinge. Ja, men alltså det lilla, det var antagligen jag på yttersta spetsen på den ene. Fan. Men det var available crews to choose. Men trött jag blev. Mm, samma. Oj, där var två vingar borta. Där. Ja, flög rätt in i mig han med. Men det jävla, det jävla flygplanet han har, Ori, det vill jag ha, det var häftigt. Han är Orel. Okej. Okay. E16 typ 18. Ja. För det är ett sånt riktigt typ Spitfire-aktigt. Mm. Har vi bara ett flygplan kvar i luften? Japp. Okej, okej. Kode 3. Och de jagar honom fri, kan jag säga. Japp, det gör de. Det är varför är så jävla fega och flyger in och kraschar en hela tiden? Det behöver inte vi, det behöver inte vi. Ja, det är ju ni som gör det ju. Vi, det var du som började. Jag? Ja, du flög in i mig. Jag flyger rakt fram och du skjuter på mig och jag och du flyger rakt på mig, då är det mitt fel. Okej. Jag tar hans soppa slut. Du vek ju inte undan. Det var jag som var skadad, du. Ja, ja, känslig. Ja, var han nere. Ja. Men det ser ut att vara rött kvar här, så någon måste vara kvar på er sida. Ja, naja. Tror du tre har ett flygplan kvar? Ja, det är ett flygplan kvar. Ah.